Hejsan, Tobbe här. Det är den 12 mars och vi ska ta en titt på S&P 500 i 5-minutersgrafen. Vi ser att priset, indexet, steg upp till all-time-high-nivån i stort sett innan köptrycket avtog. Och sen var det ju säljarna som dominerade den största delen av dagen. Och nu blir det ju intressant att se om de vågar ta ut den här nivån eller inte. De nivåer vi bevakar inför dagen, det är ju naturligtvis, det är ju rätt självskrivet. Det är ju 1882 upp mot 1883-84 här uppe på all time high och naturligtvis 1864 ungefär här nere. Men det där det kan ju redan så. Och så här ser det ut. Vi har haft alltså 25 dagars uppgång. 7,2% närmare bestämt. Och kursen noterades ju nu då kring, har gjort varenda dag i stort sett, 10 dagars högsta. Och där fick vi en bearish engulfing. Och det här utseendet har vi haft, vad är det, 71 gånger, jag kommer faktiskt inte ihåg, jag tog fram det där i morse. Men hur som helst så kan vi konstatera att i mindre än hälften av fallen så har priset, indexet fortsatt upp och stått högre de närmaste 5 dagarna när vi har haft det här utseendet. Utan i de flesta fall, dock med minsta möjliga marginal, det var ju alldeles hemskt vad det ska vara besvärligt. Ja, ursäkta. Jo, så i något lite fler fall än hälften så har priset stått lägre. Inget dramatiskt egentligen, i alla fall inte snittet då. Men tajmingen, vi har ju då ungefär 24-25 dagar sen senaste botten och vi vet ju att vi i snitt har 36 dagar plus minus 7 dagar med 70% sannolikhet att hamna och få en lågpunkt, och det innebär att det är rätt logiskt att även om vi får en topp här uppe så är den ju tydligt högerställd och fortfarande risk on. Men som sagt, nu tror jag det kan vara läge att sitta på händerna om vi nu vill navigera för uppgång och vänta på att vi får ett positivt omslag här någonstans borta i den här när cykeln förmodligen är färdig. Tittar vi på lång sikt så har vi en väldigt snygg femvågssekvens som går mot taket i den här långsiktigt stigande kanalen. Och sannolikheten är ganska stor för att vi närmar oss en topp. Det kan mycket väl dra ett bra tag till, men som sagt, för varje dag som går så är det absolut så att vi närmar oss någon form av trendskifte, tror jag.